Varmt välkommen till oss i Farma. Tack så hemskt mycket. Hur känns det att vara här? Det känns väldigt bra, förväntansfull och det ska bli kul. Vad har du fått för intryck hittills? Det är en fin klubb alltså. Bra förutsättningar. Så att det är bara bra grejer. Vad vet du sedan tidigare om Östers IF? Jag vet att det är en stor klubb i Sverige. Sen vet jag inte exakt hur många titlar de har. Men jag vet att de har spelat ute i Europa. Och en stor förening i Sverige. Om du skulle beskriva dig själv som fotbollsspelare, hur låter det då? Jag vet inte, jag är inte så bra på att prata om mig själv helt ärligt. Men en central mittfältare som gillar att ha mycket boll, gillar att styra och ställa mitt. Har stor erfarenhet både från Allsvenskan och Superettan. Bland annat drygt 50 matcher i Allsvenskan och 129 matcher i Superettan tror jag. Vad kan du plocka med dig från dina tidigare säsonger och tidigare klubbar in i Östers IF? Som du säger, jag har spelat en hel del och under många år nu och såklart jag har fått i mig en del erfarenhet, så jag hoppas väl få med mig lite av det här. Lite av en poängspelare också, det blev 6 mål och 6 assist i den gångna säsongen i Superettan med Syrianska, specialist på fasta situationer. Ja, jag har väl gjort en del poäng på fasta situationer under senare år och även på långskott och så. Så att jag hoppas jag kan bjuda på några i år. Vad har du fått för intryck när du pratat med Dennis och ledarstabens tankar kring det inför kommande säsong? Nej, väldigt bra faktiskt. Väldigt tydlig och rak och förklarat hur han vill att han vill ha det liksom och vad han förväntar sig av mig och det känns bra. Du hade någon känning i laget sen tidigare också, nämnde du här? Ja, jag känner Måns Karlsson väldigt bra. Vi spelade tillsammans åt Vidaberg i 2 år och en bra vän till mig. Om vi tittar på 2020 och säsongen som kommer, vad har du för förväntningar? Som sagt, jag tycker att den här klubben bör vara i toppen av Superettan. Svårt att säga nu exakt, men jag hoppas vi är med där uppe och kör oss. Vad hoppas du vi får ut på planen också spelmässigt? Jag vet inte, det är min första dag här idag så att det är svårt att säga exakt. Men jag hoppas att vi spelar en fartfylld offensiv fotboll med mycket bollinnehav. Där vi styr våra matcher och vinner många matcher såklart.